Hij zit twee. Ga in mijn plaats. Daar komt de hoerte. Nu ska vi fika. Det blir en espresso. Kok kaffe. Cappuccino heter det. Ja. Man får ta det här, den här lilla stunden på lunchen. Det här är min träning. Det. Och jobbar någon annanstans? Nej. Nej, jag kan nog inte tänka mig något annat arbete än det här. Har du ett jobb du trivs med? Att hitta jobb ska vara enklare tycker vi. Sök bland tusentals jobbannonser på Blocket.